Jag vill liksom få med dem här på några hörn. Kan man ha dem stå sådär eller ser det jättelöjligt ut? Hej på er och välkomna till min kanal. Alltså jag vet inte om ni kan se det, men mitt öga, det typ rycker i ögonlocket. Jag tror faktiskt inte att det syns, för jag kan knappt se det. Men det är skitjobbigt, för när det rycker så bara vibrerar hela ögonlocket. Ah, ja. God dagens. Jag tänkte faktiskt idag göra en hederlig chitchat, get ready with me. Samtidigt som jag pratar lite om... Nej, men jag har ju varit borta från YouTube ett tag nu. Typ en månad. Och jag tänkte väl berätta lite vad som har hänt sedan dess. Det har typ inte hänt någonting, men ändå, vi kan väl prata om det ändå. Jag håller på att sminka mig nu, eller jag ska börja sminka mig nu, för att jag ska iväg till... jag ska umgås med några vänner. Helt enkelt. Klockan är typ 5, tror jag. Och solen har fortfarande inte gått ner, det är helt underbart. Nu har jag ju dragit igen persiennerna för att sätta upp studiobelysning istället. Men... Nej, man ser liksom genom persien. Alltså det är så härligt, det är så härligt. Oh, gud, man blir så jävla liksom konstig av primer. Vad fan, jag ska bara torka av på mitt ben. Ja, okej. Vad har hänt sen senast? Ingenting, typ. Alltså, på riktigt. Under hela februari månad. Jag räknade ut det här igår, förstår ni. Under februari månad, det är liksom bara 28 dagar. Oj. Så har jag sett sammanlagt 7 stycken olika serier. De flesta har bara en säsong. Men 2 serier har fler än en säsong. Alltså jag tänkte så här, jag bara, ska jag räkna ihop hur många timmar som jag har spenderat framför serier? Sen bara, nej, det tänker jag absolut inte göra, för jag vill faktiskt inte ens veta. Men alltså jag har ju haft jättekul, alltså jag har ju tittat på riktigt bra serier, så det är liksom, det är inte a waste of time. Men man kan ju kanske investera sin tid lite bättre än så, om man vill, men det vill inte jag. Men ni vet, alltså när jag liksom, när jag inser att jag har tittat på 7 serier, då, alltså, då mår jag faktiskt inte jättebra. Samtidigt som jag inte kan sluta titta. Ja. Jag är för övrigt, alltså jag vet inte, jag är så himla trött. För i natt kunde inte jag sova. Hjördis, hon är inte här just nu, jag har lämnat av henne hos mamma och pappa. Jag gjorde det tidigt i morse, jag ska snart berätta varför. Hon löper, hon är, vad är hon, 9 månader. Så hon löper och skriker så högt, alltså så att jag kan inte sova om nätterna för att hon skriker. Jag har dels öronproppar i, och sen ibland när det liksom är för högljutt, då stoppar jag i musik i öronen, vilket jag gjorde i natt. För det första så stängde jag av datorn typ klockan 2:20 på natten. Jag kunde inte sova, så jag låg och kollade på serier och åt godis. Alltså vem gör det? Alltså man blir ju typ pigg av godis. Fan, jag måste, mina ögonbryn säger jag nu är lite bushy. Vänta här nu. Skulle bara hämta en pincett. Nej, men så här. What? Hjördis, hon löper. Och när katter löper, då skriker de. Och anledningen till att Hjördis skriker, det är för att hon vill liksom locka till sig ha en katter som kan... som kan, ja, sätta på henne. Vilket känns så fruktansvärt, för hon är så liten. Men i alla fall då, sen googlade jag... Ja, men jag googlade ju lite på det här. Och så läste jag att katter kan även... Oh, under tiden som de löper. Men alltså vänta, jag ser ingenting. Okej, okay, jag får duga. Nej, men katter kan under tiden som de löper kissa lite varstans för att markera sitt revir. Och jag tänkte så här, nej, men alltså det är ingenting som Jördis kommer göra. Och sen i natt då, jag stängde av datorn vid, ja, men runt 2:30. Sov knappt någonting, för Jördis skrek och sprang omkring, så jag hade liksom lurar i och lyssnade på någon trevlig pianomusik. Och sen klockan 5 så hör jag, för det är liksom ingen idé att stänga Hjördis ute ur sovrummet, för då bara nafsar hon på dörren, så hon har fått vara i min sovrum nu, trots att hon är dryg. Och i morse klockan 5 så hör jag hur hon börjar liksom så här krafsa på täcket. Jag bara, vad fan håller hon på med? Det lät liksom som att hon, som när de är på lådan och har kissat eller bajsat, så ska de liksom krafsa över sitt kiss eller bajs. Och jag är helt nyvaken, så jag bara såhär, vad gör hon? Och så typ så tar jag min hand på täcket och bara känner att det är fucking blött.
Då har jag kissat på mitt täcke. Alltså så jävla äckligt. Klockan 5 i morse. Så jag drog igång en tvättmaskin, la ner mitt duntäcke i en soppåse, så här svart. Så nu står den på min balkong, så jag har inget täcke just nu. Så var jag vaken från 5 tills att jag skulle åka till jobbet då. För att liksom vakta gör det så att hon inte skulle kissa igen. Och nu är hon hemma hos mamma och pappa av rimliga skäl. Ja, jag har bokat tid för kastrering, det har jag gjort. Men tills dess får jag, alltså gud, jag vet inte, jag får fan panik. Fatta om hon hade typ pissat på min soffa eller på min matta. Alltså sängen, alltså hon kissade verkligen bara på täcket. Så det är bara täcket som liksom är ute ur spelet. Men nej fy fan, så jag, kan ni fatta att där ligger jag och sover och så kissar hon i min säng. Alltså det får bara inte hända. Stackars mig, stackars Göris. Nej, men anledningen till att jag berättar det här är för att jag känner mig lite vimmelkantig på grund av att jag inte har sovit så bra i natt. Men förutom att jag ska förutom att jag bara ska prata lite allmänt, så ska jag även visa lite trevliga kläder för er. Bland annat den här tröjan som är från Levi's. Det är nämligen så att jag har ett samarbete med Junkyard. Så den här videon är i samarbete med Junkyard. Så jag har en hel outfit som jag ska visa för er. Den här tröjan tyckte jag var så himla trevlig. Alltså jag har tröttnat lite så här på Levi's t-shirt så. Men alltså den här var så snygg. Jag gillar verkligen kombon av rött och rosa. Så jag klickade hem den här utan att tveka. Det ska ni veta. Så jag inte glömmer säga det. Jag har en rabattkod. SOFIAS15 ger er 15% när ni handlar över 500 kronor. Det gäller dock inte på rea eller deals. Men 15% när ni handlar över 500 kronor. Jag beställde för övrigt en ny... ett nytt puder här för några veckor sedan, för mitt andra tog slut från Rimmel London, så här lös puder. Loose powder. Jag vet inte vad jag tycker om det, jag har knappt använt det. Vi ska testa nu. Vad tycker ni för övrigt om min tavelvägg? Jag visade det i min senaste vlogg. För att sist jag vloggade, eller sist jag filmade, då höll jag ju på här med de här stolarna. De är klara nu, som ni kan se. Och allting är uppspikat, men det har jag visat i en annan video. Jag hade faktiskt tänkt, igår var jag ledig från jobbet, så jag hade... Jag hade tänkt att jag skulle vlogga, men jag var så trött igår. Så jag sket i det. Och jag hade egentligen tänkt spela in den här videon igår kväll, men jag var fortfarande trött igår kväll. Jag är inte piggare idag, men nu kände jag bara att nu kan jag inte skjuta upp det heller mer. Men i alla fall, då hade jag tänkt vlogga och visa er lite vad som har hänt i lägenheten. För dels har den här lilla hörnan blivit klar. Och sen här inne har jag en stor garderob som tidigare bara har varit en... Nej fan, nu fick jag puder på brallan. Som tidigare bara har varit en soptipp. Men nu har jag gjort om det till en... till en walk-in closet. Så den är väldigt trevlig. Den är inte helt klar så, men praktiskt taget så är den klar. Men det får bli en annan video som jag visar er det. För idag har jag inte tid. Idag ska jag bara visa mig själv och mina kläder. Gud, alltså löspuder vart ju skitjobbigt, för det bara liksom flyger ju och far åt alla håll. Ni vet, jag köpte ju den här lägenheten i juni förra året. Och jag använde liksom alla mina sparpengar till insatsen. Och sen liksom har jag hållit på att renovera, så mycket av mina pengar liksom har gått till att fixa i lägenheten. Och sen nu den senaste tiden har jag äntligen så här sparat ihop till en liten buffer, så att jag kan unna mig saker, så jag kan göra någonting kul. Och sen går bilfan inte igenom besiktningen i onsdags. Alltså jag orkar liksom inte. Det kommer kosta typ 3, 4, 5 tusen. Och jag bara känner så här. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Ja, nej, alltså jag vet inte. Och sen ska jag kastrera Gördis på det. Så att där försvann min lilla buffert. Nu hörni, ska jag visa er ett par så jävla snygga byxor. Jag har dem på mig. Och de är precis som tröjan, också från Levi's. Och de ser ut så här. Alltså på riktigt, de är så snygga. Och så har de lite slitningar. Och otroligt schysst
schysst, snälla Sofia. Snygg tvätt. Alltså verkligen, ett par byxor som är 10 av 10. Här läser jag till och med på mitt puder, det står match perfection. Och jag skulle väl kanske säga samma sak om byxorna. Match perfection. Och jag vet att de här kommer jag använda typ varje dag i sommar och i vår. Så att jag kan bara säga det redan nu, att jag kommer ha på mig de här i varje video. Så vi behöver inte kommentera det. Bra. Jag nämnde ju tidigare att jag är så trött. Nej. Jo, det sa jag. Jag är så trött för jag kan inte sova. Jag vet inte vad det är som händer, men jag kan inte sova på kvällarna. Jag har insett själv att min dygnsrytm, och det här är ingenting som har hänt nu liksom de senaste veckan, att jag har vänt på dygnet, utan så här har det varit i flera år. Jag har liksom en annan dygnsrytm. Ni vet, de flesta människorna går upp liksom till jobbet, de är jättetrötta när de vaknar såklart. Men sen blir de pigga när de väl har kommit upp. Jag blir inte det. Alltså det tar liksom... Ja, men går jag upp klockan 7, då är jag fortfarande trött klockan 10. Alltså inte så här liksom att så här, ja men jag är lite pumpsig, utan jag är liksom så trött att jag vet inte vad jag heter. Och när jag väl blir pigg, det är sent på kvällen, typ så här vid 9, då skulle jag kunna så här gå till gymmet, laga mat, städa, möblera om. Alltså då har jag liksom all min energi, och det är då jag ska gå och lägga mig. Så när jag går och lägger mig, alltså kan ni fatta att min kropp då liksom är redo att fucka ur. Nej men gud. Nej men min kropp är liksom redo att... Den är ju inte redo att sova. Så jag har fått av min läkare har jag fått så här insomningstabletter utskrivna, svindyra. Men i alla fall, det är melatonin, så det är kroppens eget sömnhormon. Och de här ska man... Alltså det är inte sömntabletter som man liksom slocknar av, utan den ska bara typ hjälpa kroppen att förstå att nu ska du sova, man ska bli lite trött och sådär och så. Mm. Tror ni jag blir det eller? Nej, det blir jag inte. Alltså ni vet, jag får fan panik. Jag förstår inte hur... Nu har jag ju bara testat dem typ 3 gånger. Men ändå, jag bara känner så här. Jag tar dem en timme innan läggdags. Sen ligger jag ändå där och bara... Jag fattar inte. Alltså det är fan inte kul. Sen vet jag att... Alltså de här tabletterna är inte beroendeframkallande. Och jag skulle inte vilja käka sådana tabletter som är... liksom beroende från kalla, alltså så här sömntabletter verkligen. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag tror kanske att jag skulle behöva typ så här börja träna eller någonting. Det är ju lösningen på allt, men det är inte så jävla... Jo, det är kul när jag väl kommer igång, men alltså innan, då är det fan en uppförsbacke. Men alltså någonting för att jag ska komma ner i varv på kvällen, för att alltså just nu är jag... Ja, jag vet inte. Är min highlight? Nej, jag har ingen highlighter. Den är slut, så jag får ta ögonskugga. för några veckor sedan, eller för någon, ja jag vet inte, då tänkte jag bara, men jag kanske ska göra en så här min sminkrutins video för jag har ju en gammal sminkrutins video som jag gjorde för typ 3 år sedan. Och så insåg jag att jag använder exakt samma smink, så jag vet inte vad meningen är med det. Det är typ så här, vissa produkter är till och med samma liksom, så här, samma produkt också. Alltså jag har inte köpt en ny, utan ja, jag vet att smink blir gammalt, men alltså jag tycker det känns så onödigt när man har liksom, men typ, jag vet att typ ögonskugga kanske håller i 2 år, men alltså jag skulle aldrig slänga ögonskugga. Alltså jag menar, vad fan kan hända? Är det ohygieniskt? Jag vet inte. Jag bryr mig inte. Däremot så har jag faktiskt köpt en... Jag har ju köpt dels ett nytt puder. Och sen har jag även köpt min favoritprodukt när det kommer till ögonbryn. Anastasia. Beverly Hills Deep Brow Pomade i färgen blond. Däremot så är det här en produkt som jag ibland liksom känner att jag vill inte använda, för att den blir för liksom så här tatuering, men alltså att den blir för liksom markant, utan jag vill ha de här skuggorna. Men nu tycker jag, alltså jag vill verkligen forma mina bryn, för att de har, ja men de, jag vet inte vad de håller på med. Så jag vill ha den här för att verkligen så här kunna forma ögonbrynen. Alltså ursäkta att den här videon verkligen bara handlar om typ så här min kåta katt och hur trött jag är. Men alltså, alltså jag har ju sagt det i en annan video, alltså februari och januari, det är inte min månad. Då är jag verkligen mitt sämsta jag. Och sen när blommorna börjar blomma, då börjar även jag blomma, förstår ni. Nej, men då kommer även jag tillbaka i gamet. Och vi är ju snart där, det är mars idag. Nej. Jo, det är det. Det är 1 mars kom jag på nu. Ja men vad trevligt, då har vi liksom lämnat vintermånaden. Det är ju ett väldigt så här stort steg i rätt riktning. Det känns väldigt, väldigt trevligt ska jag säga.
Jag har tänkt ett tag att jag ska köpa en ny kamera. Det är därför jag också liksom har varit väldigt duktig på att spara ihop pengar. Nu blir det ingen ny kamera, utan det blir nya bromsskivor på bilen istället. En anledning till att jag inte har liksom uppdaterat på länge, det är för att jag har varit trött och kollat på serier. Man måste prioritera. Och sen så har jag, alltså den här kameran är så, den har liksom sagt sitt snart. Dels har vi den här linsluckan som bara åker fram och tillbaka. Alltså om jag typ så här vrider kameran, då följer den med. Hej och god morgon. Vilket är väldigt tråkigt. Och sen så är det någonting fel på liksom själva inspelningen, så ibland bara pausas allting. Ibland har jag tur, som idag, så har inte inspelningen pausats någon gång. Men annars ibland så gör den det så här om och om igen. Och det är inte heller kul. Och då kan jag kanske börja filma och sen så vill inte kameran. Och då känner jag bara så här, nej men vet du vad, då skiter jag i det här. Så jag har liksom velat ganska länge köpa en ny kamera. Men det, vi får se när det blir. Oj. Alltså ett problem jag har med mina ögonbryn, nu kommer ni säkert tänka på det, eller ni tänker kanske redan på det, men de är så olika. Alltså jag vet att ögonbryn inte ska vara identiska, men mina är fan kusiner. Alltså de är liksom inte ens på samma nivå. Alltså ser ni, det här ögonbrynet är ju liksom längre upp än vad det här är. Och när jag sminkar mig så här, då ser jag liksom så här, men fan, de ser exakt likadan ut. Sen så typ tittar jag mig i någon annan spegel, eller typ så här, tar en selfie, då ser jag på en gång liksom att det är nivåskillnader. Och det är så jävla drygt, för jag vet inte vad jag ska göra. För det går ju liksom inte att operera. Kanske det gör, men jag känner så här. Nej. Nej men alltså jag får helt enkelt leva med det. Så är det bara. Men så att om ni någon gång så här tänker bara, men hur målar hon sina ögonbryn? Då vill jag bara säga det, att jag försöker det bästa jag kan. Men jag blir lurad. Av spegeln. Vet ni vad? Nästa grej som jag ska visa er innan jag målar mascara är de här solglasögonen. Jag har redan ett par från Lespex. Och alltså jag älskar dem. Det är mina, de här jättestora kattbrillorna. Och de här är också kattbrillor, för jag tycker om kattbrillor. Alltså ni vet, cat eye shape. Och, men de här är lite tyngre liksom. Lite nättare i modellen. Jag ska sätta på mig dem nu. Alltså jag kommer se ut som en tönt. Vänta, vi kanske ska släppa ut håret eller någonting. Nej, vi sätter upp det igen. De här kommer jag också ha på mig hela tiden i vår. Det kan ni också det ska ni också veta. Alltså de är så snygga. De är så trevliga. Men alltså hur, alltså ni ser ju själva, titta på formen. Den är ju perfekt. Den är perfekt. Mm. I love them. Sen har jag en till grej att visa er, men det är ett par skor. Så de tar vi sist av allt. Men vi kommer dit. Just det, mascaran. Mascara. Jag skulle behöva någonting. Åh, fy fan, vad perfekt. Låg en tändare på golvet. Hur stor är jag? Stor är oddsen? Jag brukar göra så här för att värma upp. Antingen så brukar jag ta en tändare, eller så brukar jag värma med en hårfön. För att gör man det så blir ögonfransarna bättre när man böjer dem. Sen är det kanske inte lika bra mot själva ögonfransarna, men det skiter jag i, för att jag gör det så himla sällan. Ja, just det, jag glömde säga. Jag visste att jag hade en sak som jag skulle berätta för er. Jag har tagit ut mitt löshår. Herregud. Ni vet, jag satt ju i löshåret för nästan ett år sedan, april 2018. För att mitt hår var av. Alltså verkligen, någonting hade hänt, så att det gick bara liksom av. Och sist jag var hos Agnes så tog vi ut löshåret. Och alltså ser ni hur tjockt och fint, eller fint är det kanske inte just nu, men ser ni hur tjockt mitt naturliga hår är? Alltså det är så sjukt. Det är så sjukt och så nice. Jag satt ju bara i löshåret för att liksom fylla upp där det fattades hår. Så nu när mitt egna hår klarar sig bra själv, så tog vi ut det. Och sen nu här framöver ska jag även bli ljusare i håret. Jag ska bli ljusare helt enkelt. Det här som jag har nu, det här är typ min naturliga hårfärg. Så jag tänkte att till våren, så där som man gör, då tänkte jag ljusa upp det lite och bli lite vårfin. Alltså nästa gång jag gör en chitchat get ready with me, eller sen nästa gång jag gör en pratvideo, då lovar jag att jag ska liksom så här innan förbereda vad jag ska prata om, så att jag har någonting vettigt att säga. Men jag tänkte så här, det blir vad det blir. Jag hoppas att ni har haft trevligt tillsammans med mig ändå. Man kan liksom inte alltid leverera topp notch. Ja. Nu ska jag visa doserna. Alltså de är så jävla snygga. Vänta, jag kommer. De är ifrån Vans. Och de ser ut
så här. Alltså ni vet, det här är ju liksom ingen ny sko så. Men alltså, det som jag tycker är otroligt trevligt, det är att det är en platå. Då ska vi se. Nu, hörni, har jag snörat ihop de här. Ett tips, alltså det är ju jättesvårt att beställa skor via internet tycker jag. Men ett tips är dels att titta, det finns ju så här storleksguide. Så att jag mätte min fot och den var 25 cm. Och hade man 25 cm lång fot så skulle man ha storlek 39. Och dessutom så brukar jag, vänta. Oj, så. Kolla, alltså hallå. Och dessutom så brukar jag göra som så att jag googlar liksom så här, men hur är Adidas i storlek, hur är Puma i storlek, hur är Vans i storlek. Så skriver de typ så här, ja men Vans de är normala, ja men då tar jag 39. Står det däremot att ja men de är lite små i storlekar, då går jag ju upp en storlek. För jag tycker det är så himla tråkigt att skicka tillbaka saker och vänta på den nya varan, för jag har inte tid. Eller tid har jag väl, men jag har inte tålamod. Ja, nej men gud, det var faktiskt det som jag hade att komma med idag. En kåtkatt, sömntabletter och ett knapert sparkonto. Livet rullar på, det är fantastiskt att heta Sofia Söderman ibland. Nej, men herregud, jag ska inte klaga, nu är det faktiskt mars snart, nu vänder det. Det har varit två tuffa månader, det har det faktiskt varit. Men så är det ibland. Glöm inte att använda Sofia S15 för 15% rabatt om ni handlar över 500 kronor på Junkyard. Jag länkar alla produkter i beskrivningen as usual. Och ja, tack så mycket för att ni tittar på den här videon och kul att vara tillbaks igen. Jag vet inte, det känns som att den här videon kommer bli jättelång, men då får den bli det. Ni har sagt faktiskt någon gång att ni tycker om lite längre videos. Hej då på er, tack så mycket och ha det bra. Tja då. Vi ses i nästa video. Hej då!